morgon och välkomna till dag 3. Ni får stå ut med min röst. Den håller på och sakta men säkert må lite bättre. Här har vi dagens outfit. Skorna jag köpte igår. Otroligt. En lite brittisk kjol sådär. Vi ser... Jag har inte ens visat min än. Ett linne. Och Felicias väska. Jag ska nog köpa en sån. Här har vi smink. Hår. Klart. Filmar vi? Mm. Smycke blandat. Tröja. Minelli. Nej, jag skojar. Tröja. En och KD. Byxor. Var det allt? Kul! Vi ska nu gå och äta frukost och idag... Oj, hej glans. Idag ska vi gå på Abba Voyage. Men vi ska göra massa annat. Vi ska på matmarknad, mys. Nej men fuck vad vi ska äta mat idag! Ja, det blir mycket mat idag. Ska vi börja med frukost? Nej men gud, min röst. Vi börjar med frukost! Vi har satt oss på... Fret, någonting. En acai bowl. En juice och en club sandwich. Juice var lite skumt. Vi är tillbaka nu i hotellet för min kjol åker upp. Så jag måste byta. Går rakt fram. Det samlas här. Ja. Det är lite risk. Ja. Eller bjuder man? Nej, det gör vi inte. Så jag ska hitta något annat. Jag tror jag ska ta en klänning istället. Det låter inte nu, men vår brandlarm startade. Har du nyckeln nu? Det vet jag inte. Jag hoppas jag. Men jag menar, det känns inte som att det brinner. Det är ingen som springer. Eller? Jaha. Brandlarmet var receptionen, så det hade blivit något fel. Men gud, min röst är helt förstört. Det hade blivit något fel med brandlarmet, så att allas brandlarm lät tydligen. Så han bara, det är lugnt. No fire liksom. Så det blir skönt. Men nu är vi på Edgeway Road och väntar på pappa och de andra. Så ska vi med den rosa linjen. Vi ska helt enkelt åka till arenan. Vi ska åka 13 stationer. Och det är en varm tunnelbana också. Love it. Men nu är vi inte så långt under jorden. Nej, men den kan ju åka ner. Det kan fortfarande. Vi åker dit helt enkelt. Och jag och Felicia och någon annan. Ja, då följer jag med. Ja, vi drar. Jag bytte förresten outfit för att det var... kjolen åkte liksom upp. Så det blev svarta byxor och så. King's Cross Saints. Så det här blir bra. King's Cross Pancakes. Alltså svenska pannkakor är de bästa. Jag är lite ledsen över att maten här är otroligt tråkig. Det smakar inte. Frukosten var bra. Men ja, men det smakar inte så mycket. Och jag hade precis tagit en halstablett innan. Så att jag hade så här mentol smak i munnen typ. Jag hittade till Bao Church. Jag hoppar på tåg som kommer alldeles strax till Hunting Mill. Eller vad heter det? Ja, där är tåget. Nu ska vara pappa. Det är en stor skillnad. Hey. Det kostar typ 500 dollar. Tänk att vi tog tur i tur. Så det är väl inte... De har på arenområdet. Så här, vi kan ju testa det inget för det. Där är en arena, men inte den. Ja, exakt. Vi missar. Agneta, där är den. Där är arenan med trä. Där är arenan, hörni. Abba! Alltså, alla tvungna att säga Abba. Här har vi det. Det är ju då typ 2 timmar kvar innan vi kan gå in, eller? Ja. Vad tidigt vi var. Här har vi då. Vi har ju snusbox. Coffee, drink, snacks, hotel, food, terrace bar. Ska vi titta vad som är här inne? Det här är ju nära. Nu är jag klar att börja festen här och Felicia, hon är så redo. Ja då. Nu ska vi gå in här. Vi får ju filma som sagt tills konserten börjar. Det var kul. Hur taggad är du då? Hur taggad som helst. Hur taggad som helst. Taggad till 1000. Ja, verkligen. Det här har jag längtat efter i hela mitt liv. Så, nu har vi kommit in.
själva grejen här nu, vi har lämnat in våra kameror för det får vi inte ha där inne. Och så fort vi kommer, när de öppnar upp i själva konserten, så får vi inte följa med. Men här inne har de massa mat. Vi har bar, det finns mat, det är en massa super kul. Jag vet inte, vi ska äta någonting nu. En och jag tror jag ska försöka, vad heter det? Köpa någonting i poppen. Vad ska vi handla? Jag vill handla. Jag vill ha merch. Merch. Ja, men ska vi gå dit då? Nu står vi i poppen. Jag hittade faktiskt ett halsband jag vill ha, men det är dyrt, det kanske. Okej, smaktest på glassen då. Får man vara med? Ja, vänta, om du... Wow. Okej, så länge konserten inte är igång så är det lugnt, men vi är inne i arenan och det är jävligt häftigt. Thousands of tears later. Det där var sjukt. Pappa, är du nöjd? Ja, det var... Det fälldes några tårar. Bästa ever jag har sett. Ja, helt otroligt. Utom Kalle Anka på julafton. Jag skulle spara lite på rösten, men det gick inte. Vi lockas folk och alla ska in till tunnelbanan. Så, när vi kommer till en lugnare plats, då ska jag berätta allt jag kan för er. Men jag kan säga att det var värt varenda krona. Det är ju dyrt såklart. Inte kanske biljetten, men att ta sig till tunnelbanan. Det är kanske inte alla som har möjlighet, eller det är ju inte alla som har möjlighet att göra det. Men de som har det, det var det häftigaste jag har varit med om. Vad är 10 av 10? Ja, alltså 100 av 10. Och nu ska vi på matmarknad. Ja! Nu har vi kommit fram till Camden Market. Aldrig varit här, men de verkar taggade. Gud vad coolt. De har så mycket, coola brillor. För att jag har så lite tryck i min röst. Här har vi första rätten. Nudlar med kyckling och hoisinsås. Jag har inte smakat. I didn't realize cilantro, coriander was cilantro. This is, I've lamented this since I'm... Lucia, köpte dumplings. Like finding really good authentic Mexican food. Vad gott. Oj, vad gott. Det där var mitt. This is like Mexican cuisine, but the UK has like Turkish cuisine, and like kebabs. It's very similar. I mean, because the UK's been around longer. Pappas mat har kommit. Den där kolaskylten här, kolaskylten bara. Oj, vad gott det ser ut. Bröd. Det var det jag såg. Du måste ju smaka också på kameran. Oj, så kräver jag en tugga. Det är gott.
Jag tar inte det. Gjorde samma snack. Den var god. Nej, det var inte så. 6 or 7. Jag köpte precis efterrätt eller något. 3 stycken olika bakelser från bageriet. Vi har en saffran och pistagebulle. Saffran och pistagebulle. Det där vette fan, men han sa att den var god. Och en dreamcake. Emil fick feeling bara och klicka hem. Det var halva priset. Det var tydligen halva priset, så att ni ska testa. Ja, det måste kännas som jul med saffran. Vad är det här? Det var gud. Ja, det var typ svampigt. Det var så här. Nej, det var en söt svamp. Ja. Svamp. Kolla. Den är lite svampig. Typ som en stor sockerkaka bara. Smakar inte svamp. Den där var jättekonstig. Helt okej, men den där smakar ju afton. Det smakar lite som en pannkaka. I svampform. En saffransbulle med pistage. Får jag smaka på fläskpannkakan? Oj, nu är det december. Den här är min favorit. Nu har vi ätit klart och nu ska ni få se något roligt. Och titta här, vad äckligt vatten. Men hur gulligt är inte det här? Vi är alltså på Camden någonting. Kolla! Kolla där. Nej men. Och så står det Elsie. Undrar om alla de här människorna håller fortfarande. Nu vill jag veta, Rob och Julie. Nej, kolla! Nej, kolla Felicia! Det står 1990, still going. Love you babe, 2022. Oj! Nej men de håller ihop dem. 30 års jubileum hörni. Det är otroligt och det här såg jätteroligt ut. Tänk om den där spricker, då blir det lite översvämning här tror jag. Sen att det växer som en blomlåda. Gulligt ändå. Det känns som det går igenom djungeln. Supertrist som det känns som det går igenom djungeln. Här låg ett område med massor av street food. Fortsätter hela vägen runt. Typ, de hade mac and cheese och grejer, mums. Jag har hittat ett ställe här nu som har fruit, soda, bubble, tea-aktigt. Så, det ska vi testa. Förlåt, men hur mysigt har det inte blir det? Ett år. Ja, du ska hoppa så fan. Okej, sanningens jävla ögonblick. Det är väldigt sött. Väldigt, väldigt sött. Jag ska ha tagit citron. Din smakar mer vatten. Menar du mer kolsyra? Men den var inte så kall. Väldigt sött, men det var gott. Vi är hemma igen. Jag har ingen hörsel på mitt vänsteröra av någon anledning. Det är som att jag har lock fortfarande, men det släpper inte. Så jag får helt enkelt se om det släpper till imorgon bitti. Annars måste jag... Ja, vad gör man? Alltså, jag hör ju inget. Jag hör ingenting här. Men det har varit en lång, men rolig dag. Men nu är jag trött, må jag säga. Säg godnatt. Nej. Dina tittar inte med. Va? Säg godnatt. God morgon! Jag blev lurad. Nej, men. Ja, hon ligger där med tuttarna i vädret. Så, godnatt. Puss på er.